Hej allihopa, Kapten Malfurt här. Idag ska jag prata om en intressant film. Marvel-film. Ant-Man. Den var ganska grym, om jag får säga det själv. Den var ganska intressant. Jag gillade definitivt idéerna med myror. Det fanns lite olika typer av myror. Det fanns svarta, stora krigsmyror. Som jag inte kommer ihåg var de kommer ifrån. Sen fanns det röda armémyror, eller röda starka myror som kan bygga broar och sånt där. Jag kommer inte riktigt ihåg vad de heter. Det kan ni säga mig i comment section om ni vill. Sen fanns det små, lite knäppa elektriska små myror som var gulliga. Han bara sa, jättegullig. Och det är karaktären från filmen. Karaktären från filmen är en tjuv i sig. Och han, ja, vill ändra sitt liv och inte vill göra tjuv längre. Och det konstigaste var att han var i fängelset och han gjorde någon tradition att liksom, du ska gå iväg, du ska bara, hej då kompis. Och det var liksom punch a guy, slå killen liksom och bara puff. Men det var inte så, det var, du gjorde bra, okej, du går ut nu liksom. Bara en liten skada. Ja. Sen är det lite ironiskt att chefen på hans jobb som han hade säger, vad grymt, du stängde ner en snubbes rikaste ställe, bla bla bla. Och sen sparkar dig. Ja, jättekul. Sen därefter så kan vi säga att han hade kompisar som är ganska trevliga. Men, ja, vad ska vi säga? Typ ville att han skulle stjäla, han ville inte det. Men sen gjorde han det eftersom inte han hade pengar och grejer. Och en annan tar hand om hans barn, polis typ. Men sen så skäl om ett skåp. Skåpet är 1940 tror jag. Titanic, och de säger typ Titanic och det kommer aldrig brytas. Och han lyckas bryta upp det med frysning. Alltså typ koaguleringsvätska i alla fall. Men som sagt, skurken tyckte det var intressant också. Han var en person som arbetade hos en annan person. Som är Ant-Man förut. Men i alla fall. Så tycker jag det var intressant med myrorna. Han gjorde en kompis med myror så att jag kallade honom Steffi eller någonting. Tyckte det var kul att de styrde. Ja. Att de gjorde man krympte saker. Det var ganska väldigt kul att de gjorde med kameran. Att man krympte saker. Man ser alltid väldigt mot. Och sen hade de någon kastdiskar av slags. Och sen. Jag fattar inte den här scientist-snubben. Gamla. Jag kommer inte ihåg riktigt hans namn men. I alla fall, han typ gör några små diskar som kan krympa allting och små grejer. Frågan är att han har mycket tid i händerna. Men de här diskarna kan krympa allting. Och det intressanta var att han krympte sin lilla keychain av pansarvagn. Sin keychain av pansarvagn. Den såg lite ut som Captain Americas pansarvagn i Captain America-filmen. Kanske en easter egg, jag vet. Men allt som allt så tycker jag skurken var intressant. Själva idén var lite intressant. Förutom att jag gillade inte en del där skurken bara skicka in ett lamm och så blev det en köttfärs. Äckligt. Men det lyckades till slut då. Men, ja, jag tyckte det var kul. Vi fick som vanligt i de här Marvel-filmerna en Stan Lee cameo. Ganska kul. Och mitt betyg på filmen är, här ser ni. För karaktärer 10. För vad ska vi säga, de andra. En 7 av en 8, 10. Utav 10. Och en för action 10 av 10. Och ska jag säga, de hade en i slutändan så råkade, ja, vi kan säga att det hände någonting och en myra blev typ en pet. Pet hund bara nam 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 äter. Det var skitkul. Sen så tyckte jag om skurkens dräkt. Såg lite ut som en annan film jag sett som jag kan prata om nästa gång. Som heter Avengers Ultron någonting. Det kanske kommer upp snart i min kanal. Så klicka inte bort och subscribe om ni vill. Så tack för mig och adjö. Jag önskar er alla en god eftermiddag. Eller en god senare. Hej då!